Hej, jag heter Ingmar Resare och jag jobbar på Sveriges Åkeriföretag. Jag jobbar med den rastplatsundersökning som nu Sveriges Åkeriföretag genomför runt om i Sverige. Vi tittar på dina behov som yrkesförare. Var någonstans vill du stanna? Var någonstans vill du kunna ställa upp ditt släp? Var vill du kunna stå säkert? Och det här gör vi med hjälp av vår app Live Trafik som vi har haft sedan 2010. Vi har också haft ett samarbete sedan 2011 med Trafikverket, där man kan rapportera in trafikstörningar. Och nu är alltså tanken att ni ska använda appen för att rapportera in de behov ni har av rastplatser runt om i Sverige. Och det kan vara rastplatser, uppställningsplatser och säkra uppställningsplatser. Samt de servicefunktioner som ni önskar ska finnas på dessa platser. Och det här gör ni alltså med er smartphone, och det finns för Android och det finns för iPhone. Så nu ska jag visa hur man använder sig av appen för att rapportera in rastplatser. Gå in i Google Play och sök efter Live Trafik. Ladda ner och installera Live Trafik. Sen får du öppna Live Trafik och välja att registrera ett nytt konto. Här anger du användarnamn, e-post, lösenord och bekräfta lösenord. Jag har redan ett konto och loggar in med det. Man får tillåta appen att ta ens platsuppgifter. Det man ser direkt när man loggar in är en karta över olika händelser i Live Trafik. Det som nu sker är att den här lilla symbolen som ska finnas till vänster för rastplatser inte syns, utan den laddas ner efter en stund till appen. När väl symbolen finns nere till vänster så klickar du på den. Hjälp till att berätta var du vill ta din rast eller stanna. Ja, jag vill delta i undersökningen. Du anger ditt e-post. Företagskod behöver du inte ange. Jag kör mest lastbil kanske, eller kör i tjänsten. Vilka transporter kör du mest av? Regionala transporter. Jag går med på att Live Trafik delar mina önskemål om nya rastplatser till Sveriges Åkeriföretag. Starta undersökningen. Och då kommer du in i en kartbild där du får en bild över de lastbilsparkeringar som finns och de rastplatser som finns. Och här kan du då själv välja att lägga till en ny plats. Du väljer en plats för var du någonstans du vill att den här rastplatsen ska vara. Gå vidare till nästa steg. Du får ange här vilken typ av rastplats det är. Det kanske är en parkeringsficka jag är ute efter. Har du behov av att ställa upp släp här? Ja eller nej? Hur många lastbilar tycker du att det ska kunna få plats på den här platsen? Då anger du den. Har du även behov av att ladda ditt fordon? Ja eller nej? Du får också en fråga om du är intresserad av någon service på platsen. Du kanske tycker att det bör finnas en toalett här. Fortsätt. Och då är du klar. Och därmed så behöver du bara trycka på skicka in dina önskemål. Du kan också ange kommentar ifall det är någonting du vill kommentera som du inte har fått svara på. Och så skickar du dina önskemål. Och är det så att du har lagt en plats som du känner att det här blev inte bra, den här vill jag ta bort. Då kan du gå in på din plats där och säga att det här var inte så bra. Och då kan du välja att trycka på soptunnan så tar du bort din rapport. Och de här rastplatserna som finns föreslagna nås endast genom att du trycker på den här rastplatssymbolen till vänster.